Ja, jag tror jag också. Ja. Och om han fortfarande är i Sverige, han har alltså varit i Sverige. Evi, du kan väl skriva hit och berätta lite mer om en metod eller om någon annan som kanske vet vad han gör just nu. Han hade två hits i alla fall, skriver Evi från 60-talet. What do you want to make those eyes at me for? Kommer himlen igen vad helst. Okej, okay. Den du vet. Så, då kan vi se. Ja, men jag vill ju gärna ha ett av dem. Ja, och den nu. Ska du ha... Nu sitter man här. I Karlskrona där vi sänder från ljuset pågår just nu. Baltic Sea-festivalen. Det är alltså en festival som kommer tillbaka varje år. Det är segeltävlingar, det ligger stora, gammeldags segelskutor längs kajerna och det är sång och musik och mycket annat. Om en stund här i Nyfrid så ska vi få med på en segel. De berättade om det. Ja, jag kolla. Det går nu. Ja. Det har inte hört något. Nej, jag har ju sovit dåligt. Har du? Ja, det är svårt med sommaren. Så. Ja, det gör jag. Fattar det då? Nu kan jag sätta på det. Jaså? Jag kan även inte stå upp på helvet. Nej, du har väl känsel bakifrån? Nej, det har jag inte. Det är bara väskan är styr med. Det är en jumpa på långbyxor. Strumpa och kalsonger. Man vet väl inte vad de hittar på med dig. Kommer kanske inte från på måndag morgon. Köra direkt till jobbet. Du vet väl, du inte kan leda redan för dina bröder. Hitta på. Ja, se, det har jag liksom inte hittat på någonting innan, säger jag. Nej. Klart att du leder. Det gör man fel. Och du ser om det blir luftballong eller bandjant eller... Kostar sig ut det från... Hoppa. Va? Det ska jag inte hoppa. Bangen? Du kan ju inte neka. Åh nej. Det får man. Det får man faktiskt inte. Det får inte gå ut. Gränserna, det är många som har gjort. Det har ju Alice i Mando gjort. Ja. Ja, vi får se när du kommer hem vad du säger. Ja, men det är så. Kom åt dig själv. Foto. Ja, för honom. Ja, okej. Nej, är ni vaken idag? Nej, det är jag inte. Nej, det är inte mig heller. Nej. Brukar han så här, kan jag upp sen på den här tiden? Ja. Ja. Ja, hon säger ju det ju. Ja, det är bra att ha extra. Hej då. Hej då. Skönt. Japan. Ja, det får vi hoppas att den ska. Det skulle bli relativt bra. Om vi ska upp ett långa hem till Halmstad så kör han här. Fripassagerare på ett flygplan. Den här gången rör det sig om en man, förmodligen från Tahiti, som överlevde en 8 timmar lång resa i djurhuset på Djurgården. När mannen hittades var hans kroppstemperatur bara 26 grader. Normalt skulle han ha varit... Han lät nervös, har du varit? Vad sa han? Lät spänt. Ja.
magen jag hade med ont i magen igår. Det är så. Ja, själv. Kanske sakta österut över Norrland. Ja, jag har haft lite för ont. Temperaturen i norr 13-20 grader, i söder 18-22 grader. Det är torrt också duschbar. God morgon, här är sändningsledningen, trafikredaktionen med morgonmeddelande. Jag har nöjet att rapportera att natten och morgonen var lugn och inga större olyckor har inträffat. Vilket skogslåt. Det var länge sedan jag plockade av det. Jag hittade mig själv inte det igen. Ja, så. Ja, det är ingen risk att sitta på. Nej. Gässen, de börjar samla sig. För det skriker som fan.